Dina gamla 20, 50 och 1000 kronor sedlar blir imorgon ogiltiga som betalningsmedel. Idag är det alltså läge att sätta sprätt på dem eller växla in mot nya, då det fram till den 31 augusti är möjligt att be din bank byta gamla sedlar mot nya. Efter det måste man lösa in förmögenheten hos Riksbanken, men då kostar det 100 kronor. För en vecka sedan saknades cirka 50 miljoner sedlar till ett värde av cirka 2 miljarder kronor. Den större delen av sedlarna på vift är 20 kronor sedlar. Men Riksbanken räknar med att en hel del kommer växlas in under de sista timmarna. Pengarna som lämnas in strimlas först i en papperstugg för att sedan få ett helt nytt syfte som fjärrvärme.